När folk kommer till oss här på SAS så får man flyga i vår flygsimulator och prova och göra lite trick med ett litet flygplan som vi har. Man startar och flyger runt och försöker landa efter bästa förmåga sen. Nu kör vi! Du får kontrollera gasen, du har den viktiga uppgiften här. Så mössorna på och så vrider du den hela vägen. Tur att vi har spypåsar med oss här. Ja, det bästa med att jobba på SAS här i Melodifestivaltider är att få komma ut här ute i hela Sverige, få träffa resenärer, blivande resenärer. Mycket glädje. Det är väldigt populärt att komma hit till oss. Det har varit lång kö på hela dagen här idag. Och folk vill flyga om och om och om igen. Många vill prova flera gånger för att sätta den där snygga landningen till slut.